Hej och välkommen! Jag heter Sara Öberg och är kostrådgivare för barn. Jag heter Melo, 5,5 år gammal. Och idag så ska vi göra mat som passar för en fest. Och det blir jättekul. Mm. Är du beredd? Mm. Då sätter vi igång. Då ska vi börja med att göra en bovetesallad. Och då får vi börja med att hälla upp lite vatten. Mm. Så om jag börjar med att göra det. Du ska få hjälpa mig med att hälla ner bovete. Så, varsågod. För att hälla ner det i vattnet så ska vi koka det. Och istället för bovete så kan man ha lite andra alternativ. Och då har vi lite olika här. Det är bulgur. Det är quinoa, ris och couscous. Och de går jättebra att ha också om man vill. Och sen så får vi sätta det på plattan. Så det börjar koka. Det kan få stå där nu och koka ordentligt. Och det vi ska göra nu är att vi ska göra lammfärsspett. Och då tar vi en burk och sen så blandar vi i lammfärsen. Så. Vet du kan få lägga ner dig i skålen. En gaffel. Och där kommer en gaffel till dig. Får kanske nästan hjälpa till lite med händerna tror jag. Och så tar jag i lite äggvitor. Och anledningen till att vi har äggvita är i. Därför att det ska binda ordentligt. Så. Och så får du försöka blanda det där så gott det går.